Jimmy Åkesson, Sverigedemokraternas partiledare, socialdemokraten Jan Manuel och den S-märkta tidningen Folkbladets politiska redaktör Vidar Andersson ska ut på en turné och ha after work tillsammans med svenska folket. Och Riks kommer givetvis att sända den här turnén. Men först så är det dags för försnack med Jimmy Åkesson. Så varmt välkommen till Riks, Jimmy. Tack så hemskt mycket. Som jag precis sa, du ska ut på den här after work-turnén med Jan Manuel och Vidar Andersson. Vem var det som hittade på den här idén? Jag tror väl kanske att det i grunden är min idé, men sen träffade jag Jan Emanuel vid något tillfälle och lyfte den med honom och han tyckte det var en bra idé och sen har vi utvecklat den tillsammans och nu står vi här i startgroparna, bara några timmar kvar. Mm. Och varför gör ni den här turnén? Ja, men dels så har vi ju träffats vid något tillfälle tidigare, jag och Jan Emanuel, och jag tycker det blev ett bra samtal. Vi har mycket att prata om. Han är ju en sosse av den gamla skolan skulle man kunna säga rent politiskt, samtidigt som han då har sin näringsverksamhet vid sidan av och kan väl betraktas som någon slags kapitalist. Så han är ju en person som väcker känslor men kan föra ett samtal på en väldigt civiliserad nivå. Och det ska bli väldigt intressant att föra det samtalet med honom om allt mellan himmel och jord. Nu pratar man ju väldigt mycket säkerhetspolitik här av naturliga skäl, givet hur läget är i vår omvärld. Men jag hoppas vi kommer in på andra saker också, inte minst välfärden. Och som jag ser det då, sossarnas svek mot svenska medborgare när de istället försöker rädda världen. Mm. Och precis som du säger, du och Jan Emanuel har ju haft samtal tidigare. Och Jan Emanuel har gjort många uttalanden som har mer eller mindre varit Sverigedemokraternas politik. Hade man kunnat säga att du och Jan Emanuel står varandra närmare politiskt än vad kanske Sverigedemokraterna och Socialdemokraterna gör på en partinivå? Ja, men definitivt. Sen är det ju, det har jag ju sagt i många sammanhang genom åren, att jag ser Sverigedemokraterna som ett slags naturlig avtagare till den gamla socialdemokratin. Alltså det här pragmatiska maktpartiet som ser till svenska folkets bästa och försöker medla mellan samhällets olika intressen och som har kraft att genomföra viktiga reformer för att vi ska få det så bra som möjligt och sådär. Det där har ju Socialdemokraterna lämnat för länge sedan. Jag upplever väl att Jan Emanuel är mer kvar i det tänket än vad dagens socialdemokratiska ledning är. Mm. Och en annan socialdemokrat som jobbar på den S-märkta tidningen Folkbladet, Vidar Andersson. Du och han har ju haft ett samtal här, men bland annat på Riks tidigare. Och det var ju ett par månader sedan nu, precis innan Magdalena Andersson blev statsminister. Men då pratades det lite om hur det skulle fungera med ett eventuellt samarbete mellan Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna. Hur ser det ut på den fronten nu? Ja, det skulle ju vara tvunget för Socialdemokraterna inte minst att göra rejäla positionsförflyttningar om man skulle kunna se ett sådant samarbete. Men det finns ingen principiell hållning mot det på något sätt på lite längre sikt. Utan det är klart att Socialdemokratin är ju, sett till det gamla parti man var en gång, har ju oerhörda förtjänster i det faktum att man faktiskt har byggt stora delar av det samhälle vi lever i idag, eller grunden för det. Sen har ju den moderna socialdemokratin monterat ner detsamma på olika sätt på senare tid. Men det är klart att principiellt ideologiskt så finns det lika stora möjligheter för oss att föra samtal med Socialdemokraterna, förhandla med Socialdemokraterna som med Moderaterna till exempel. Vi är ju det tredje stora partiet i Sverige idag och vi måste vara beredda att förhandla åt båda håll. Mm. Och avsaknaden av med vuxna samtal mellan partiföreträdare från olika partier har ju varit ganska stor på senaste. Det är många som vill ha de här samtalen. Hur har responsen varit sen ni gick ut och sa att du och Jan Manuel skulle ha den här turnén? Jag upplever att det har varit en överväldigande och positiv respons. Den debatt vi hade på YouTube för något år sedan, eller ett och ett halvt kanske det, den har ju alltså närmare 1 miljon visningar och varit väldigt positivt bemött. Så att jag hoppas att vi ska kunna, inte upprepa det, men kunna göra något liknande nu. Och precis som du också påpekade här, jag och Vidar Andersson har ju också haft samtal tidigare om de här sakerna. Så att det är två sansade socialdemokrater som jag ska träffa ikväll och hoppas på goda samtal. Mm. Och precis som du säger lite avslutningsvis, du ska vara med två sansade socialdemokrater. Du har varit med mycket i SVT och nu ska du ha samtal med två socialdemokrater. Kommer det kännas lite liknande som att sitta i SVT-studion då? Jag ser det som en ganska ledande fråga eller inte. Men, nej, men jag tror väl att både Vidar Andersson och Jan Emanuel har förtjänster som många gånger saknas i public service. Mm.
Var ett bra politiskt svar. Då önskar jag dig, Jan Manel och Vira Andersson, stort lycka till på After Worken ikväll. Tack för att du var med på Riks i Måksson. Tack så mycket. Och tack för att ni har tittat.